Jag och BM, det vill säga Jan Boris Möller, har hamnat i Stockholm igen. Vi ska ta en titt in i en känd persons kylskåp. BMs uppgift blir att laga till en trerätters lunch med hjälp av det som finns i kylskåpet. Den vi ska hem till vet inte det här med BM och lunchen. Och BM i sin tur vet inte vem vi ska hem till. Det vet bara jag. Okej. Kvinna eller man? Kvinna. Känn. Ja. Fågelfisk mitt emellan. Jag kan ju inte fråga. Hör du, får du en liga tråd istället? Hon har kallats för en blond i gräset från Värmland. Louise Hoftien. Nej. Tror du att känner någon annan blonda i gräset? Nej, det tror jag inte. Du får en annan led. Okej. Okay. Hon kallas för lingonris i ett cocktailglas. Lingonris? Just det. Vad ska man kunna hissa på lingonris? Vi får se när hon öppnar dörren. Hej Monica Zetterlund, kommer från Sveriges Television och hört att du gillar mat. Ja, visst gör jag det. Därför har vi tagit med matkreatören Jan Boris Möller, som är kallad BM. Vi tänkte att vi skulle laga ett lunch. Ja, men för att du skulle slippa gå ut och handla. Ja, det vore väldigt. Ja, så tänkte vi skulle sno det du har i kylskåpet. Ja. Är det okej? Okay? Jag vet inte vad jag har. Det, men du får se. Ja. Vill du visa oss vägen? Ja. Till kylskåpet. Jag har ju ingen vidare städat förstås. Ja, men, vi blundar. Ja, det kan ju inte jag göra. Kom in. Tack. Här är det. Här har vi ett pyrenett kylskåp. Åh du, det där fryser. Här har du kylskåp. Och det ser ut som ett torkskåp. Det var ju ett grandiost skåp. Ja, storleken på det har ju gått onekligen. Ja. Vad tror du Monica? Tror du att han lyckas laga ihop en trerätters måltid på vad du har i ditt kylskåp? Trerätters? Ja, trerätters ska det vara. Jaha. Ja, jag kan ju försöka i alla fall. Till lunch. Ja. Ja, du får väl öppna och se vad jag har. Du har din hederstund, BM. Ja. Ja. 3, 2, 1, go. Ja, vad tror du? Ja, absolut. Lite rödbete har vi. Vitlök, det här kan jag. Och lite apelsin och. Och så popcorn. Ja, och kolasås. Ja, ser, till barnbarnen. Ja, måste vara till barnbarnen och Carolina. Ja. Monica Zetterlund, det här är ditt kylskåp. Ja. Jaha, gott folk, nu har ni hamnat i mitt kylskåp. Jaha, får vi se vad vi kan göra av det här då. Ja, Ben, vad tänker du hitta på egentligen? Jag vet inte. Ni får lämna mig i kylskåpet till fred så får vi se vad det blir. Ja, det får vi visst, ja. Jazzdrottningen Monica Zetterlund föddes den 20 september 1937 i Hagfors. Hon började sin karriär som telefonist men lockades iväg av en dansk kapellmästare till Köpenhamn 1957 för att sjunga jazz istället. Hon har genom åren arbetat med alla de stora namnen, från Bill Evans och Toots Tillman till våra egna Hasse och Tage. Idag bor hon i en trea med sambon Magnus i centrala Stockholm. Hon jobbar vidare med nya skivor och framträdanden och lever upp till det av Tage Danielsson myntade uttrycket ett lingonris i ett cocktailglas. Vad ville du bli när du var liten? Ja, det vet jag inte. En gång hade jag, då jag gick i realskolan, hade jag väl en viss tanke på att bli gymnastikdirektör. Men så det där med sjunga, det kom ju helt naturligt i och med att pappa hade orkester och sen bildade han orkester tillsammans med min farbror, alltså pappas yngste bror. Och det var en bra jazzorkester, U-man.
Och jag sjöng med dem och det var, jag tjänade lite pengar då jag gick i realskolan. Så det har liksom, det var, är bara slumpen. Det är ju så med, vart hamnar vi? Det kan man ju inte, man kan aldrig bestämma det. Om man inte har föresatt sig, men jag är inte en sån människa. Jag har aldrig ringt efter ett jobb heller. Konstigt nog. Jag har aldrig ansträngt mig ett dugg. Men det har bara ramlat på mig. Kanske därför som jag är så lat. Nu ska vi göra en koll i torkskåpet. På översta hyllan har vi följande. Lite kaviar. Lite rökta musslor. Och vad har vi mer? Vi har lite apelsiner. Sen har vi tomater hela. Det här är en klassiker. Det tror alla har i sitt syskon. Här ser det ut att vara någonting som är fullständigt livsfarligt. Kan vi se vad det här är? Det här är nog någonting väldigt starkt. Ja, linser. Vitlök, det är schysst. Det kan man köra i... ja, något. Vispgrädde. En enstackars liten rackare. Men det här ska vi nog ta hand om. Kryddskåp. Ja, som alltid. Annars har vi dem ovanför spisen. Här är... Oj, oj, det här är intressant. Destillery. Det kommer bli kanon. Curry powder. Det är inte så mycket kvar där. Den har använts riktigt. Grillolja. Skippar vi då. Och i detta skåp så har vi... Förstår ni att man känner sig som en fullfjädrad FBI-agent när man bara kommer in och kollar i alla skåp? Och det är rätt bara med ditt handgrepp. Känner man vad har fallit löst. Precis så känner jag mig faktiskt när jag går runt här. Linser. Igen. Bönor. Där är de. Fallet är löst. Hur är det, brukar du laga mat ofta? Har du någon specialitet som du tycker om att göra? Nej, någon specialitet har jag inte. Jag tycker om att laga husmanskost och jag tycker om att laga orientalisk mat. Gärna indisk. Stark mat? Stark mat tycker jag om. Men också rotmos och fläsklägg. Förr i världen då jag bodde på Lidingö, då kunde det ju hända att man tillsammans med till exempel, jag vet, en jul så köpte Monica Dominic och jag en halv gris tillsammans. Och höll på i tre dagar och korva, gjorde alla möjliga korvar. Och sån där, vad heter det, gryn, ko, ja. Ja, jag vet inte. Vi höll på i alla fall i tre dygn, mer eller mindre. Så sen, men som tur var hade jag barnflicka, hon var hembiträde och barnflicka. Så den var det synd om, för då kunde man åka kana på köksgolvet, så flottigt var. De fick ju skura väggar och tak och golv. Men kul hade vi. Förrätt. Brödskivor, tomater, skivade, senap, ost, gratinera i ugnen, liten macka innan middag, alltid bra. Huvudrätten, pasta, grön sån här och sån här små pennor, heter det på trots. Så, tomat, potatis, morötter, lök, vitlök, allt det här kokar ihop till en liten tomatsås. Till pastan, huvudrätt. Efterrätt. Vindruvor, äpplen, apelsiner. Alltihop skärs ut. Så man behåller bara frukten, tar bort alla kärnor. Lägger det på en tallrik. Med grädden. Mycket man kan ha det till. Socker. Kokar man ihop till en liten sås och så kallas det en chinoski. Den serverar man varm ovanpå de här bären. Jävligt gott blir det. Det är efterrätten. Och nu gillar det. Tack, jag visste det. Du har många såna här tavlor, ser jag, på dig själv. Och lite priser. Jag ser en Grammys-plakett där borta. Är det viktigt sådär för dig att ha minnen omkring dig?
Ja, det vet jag inte. Den här slastavlan som du ser bakom där, den tycker jag väldigt mycket om. För den är ju samtidigt en karikatyr, samtidigt som den är ju väldigt bra målad, framförallt runt huvudet. Och sen om du tänker på Evert och mig, det är väl klart, det är en väninna till mig som har målat. Och det är ett minne från Äppelkriget. Så jag har inte tavlor på mig själv av någon egocentrisk. Jag såg i någon tidning, någon veckotidning, John Collins. Hon hade visst porträtt av sig själv och några hiskliga historier. Förskönande saker. Men det är ju inte därför jag har. Jag tycker att det är bra måleri. Sen om det är nu jag, det bryr jag mig inte särskilt mycket om. Och inte har jag den här grammisen upphängd heller. Och den här guldbaggen, den står väl lite hur som helst. Ibland är den framme, ibland så står någonting annat framför. Det tycker jag inte. Det spelar ingen roll. Säg att det är klart att man är glad att man har fått det. För det bevisar ju en uppskattning från publikens sida eller från juryn eller vilka de är som man får sånt där för. Men spelmannen där från Expressen, den är ju ett väldigt bra bokstöd. Men nu har jag så mycket böcker så att det är så fullt så jag behöver inte bokstödet. Där så står det ner ett hörn där. Kanske behöver lite fler priser eller fler bokhyllor. Ja, fler bokhyllor skulle jag definitivt behöva. Tomaterna. Skivas. Inte för tjockt. Ost, jublas, läggs på smörgåsarna på plåten och lite senap in i ugnen. Mycket enkelt, bra förrätt. Häng med nu ska vi kolla vad vi gör. Brukar dina barnbarn ofta komma på besök? Ja, jag kan väl inte säga ofta, men idag kommer de faktiskt. Och mamma skulle väl, deras mamma, skulle in och handla lite. Och det är väl vid de tillfällena de brukar komma för det mesta. Så med lite tur kanske vi hinner träffa dem innan ja, maten är klar. Ja, de skulle komma på eftermiddagen någon gång. Kan inte du berätta hur det gick till när du blev sångerska? Ja, det vill jag inte dra. Det är så långrandigt. Det kommer snart i bokform förresten. Jaså? Mm. Så det får man läsa om. Men du är ändå en av de få svenska artister, ska vi säga i alla fall fåtal, som har jobbat med alla de här stora namnen. Saknar du den tiden? Jo, visst gör man väl det. Man saknar ju sin ungdom. Jag skulle gärna göra om alltihop en gång till. Så de som säger att då de blir 40 år. Och först säger de vid 40, åh, jag har aldrig mått så bra som jag gör nu. Åh, det är fantastiskt att komma in i medelåldern. Och så säger de samma sak när de är 50. Men jag kan tala om att om det är 5% av dem som säger det, som talar sanning, så ja, jag tror inte mer än högst 5%. Då måste de ha haft det för jävligt innan. Men om du skulle få bestämma en ålder och vara hela livet, kan du komma på någon speciell tidpunkt i ditt liv? Ja, 30. Vad var det som var så bra då? Ja,
kroppen fungerade. Man var fortfarande snygg. Samtidigt som man inte var alldeles för ung och blåig. Det tycker jag är en bra ålder. Jag skulle gärna gå som korumpa tillbaks dit. Istället för åt andra hållet. Korumpa, vad är det här? Ja, den växer ju neråt. Ah! Okej. Okej, nu kommer vi till huvudrätten. Då ska vi göra en liten grönsakstomatsås till pasta. Löken. Och morötterna och potatisen. Och så har vi våra tomater. Sådana, va? Vitlök. Allt det här ska vi då hacka. Det är mycket hacka. Skalande och veckan. Och så ska vi plutta ner det i kastrullen. Och sen så fräser vi upp det lite grann med tomaten och så juicen. Koka 20 minuter. Sen är det klart. Och det här är de då, de helade skalade tomaterna. Och sen har vi då lite tomatpurre. Och risken är att det kanske blir lite för tjockt. Men då häller vi bara på lite vatten. 2 deciliter ungefär. Nu ska det här koka ihop. Pastasås till pastan. Vad är du själv för humor? Vad tycker du är kul? Ja, min humor är nog ganska... burlesk och svart. Och jag kan nog stöta mig ganska bra med... Eller de kanske tycker jag är lite väl. Gillar du fräckisar och sånt där? Ja. Och lite så här... Ja, lite kiss och bajs också. Ja. Du har ingen sån här som ska dela med dig av. Ja, nej, men svart humor och burlesk är jag nog. Jag tycker om komiker. Jag kan ju säga till exempel att John Cleese älskar jag till exempel. Och jag älskar han Marty Feldman och naturligtvis Hasse Alfredsson. Han kan vara nog så burlesk han också. Så älskar han också lite kiss och bajs humor. Och lite fräckisar. Och så Carl Gustav älskar jag. Men han hade ju sin humor på ett helt annat sätt. Men om man säger så här, jag har inte uppskattat Chaplin speciellt. Men däremot... älskar jag Helan och Halvan. Då kanske du förstår. Och nu till desserten. Kastrull. Grädden. Alltid användbart. Sockret här. 2 deciliter ska jag tippa på att det är. Och till 2 deciliter socker tar vi 2 deciliter vispgrädde. Vi ska ha en aning vatten. 2 matskedar och det kommer där. Men nu ska det här koka ihop. Chinooski som jag skrek om alldeles nyss, det är alltså ryska. Och det betyder precis just det. Man ska koka ihop. Och sockret kommer att smälta och blanda sig med den här grädden. Och den kommer att bli mörk i färgen. Och till slut, om man kokar den tillräckligt länge, blir det knäck. Men så länge ska vi inte koka den. Och den ska vara så att den blir seg. Där den är lite nedkyld. Så, då får den sköta sig själv. Äpplen och apelsiner. De här ska fileras som sitter och de här ska skalas och skäras ut. Och vindruvorna delar vi på, tar ut den lilla kärnan som finns inuti. Så har vi halva vindruvor.
det man tjänar i de här husen. Vår ryska sås här nu har, som ni ser, lite mörkare färgen. Varför den är så lös, det är för att jag har hällt lite mer vatten. Så blir den inte så fruktansvärt knäckig när vi sen kommer på den kalla frukten. Och den kalla frukten har vi gjort här, apelsiner, vi har våra druvor, vi har våra äpplen. Så nu snabbar vi in dem här i kylskåpet helt enkelt. Så har vi det där färdigt då till det är dags att äta. Gillar du att städa? Nej, men jag gillar att ha fint omkring mig. Så... Gud, som kom till sök. Hej! Hej! Ta väl, ta väl. Mm. Det är lite stökigt här, va? Som ni ser. Du kan väl komma in och sätta dig för det. Dina barnbarn kanske vill komma och städa. Ja, det... Du vet, om man är mormor så tycker man man vill dem hej. Allt väl. Hej. Hej. Vad kul. Mm. Ja, här är Karolina. Hej. Hej. Karin och Erik, förstår jag. Mm. Ja, inga sådana här allmänna fans som bara kommer. Brukar ni ofta komma och hälsa på mormor? Ja. Inte så ofta. Nej, ibland. Tyvärr. Det blir väl inte så ofta. Lite långt bort. Ja. Vad brukar ni göra då när ni kommer? Kolla på film. TV. Äta. Ja, man brukar hyra. Det är ju inte så mycket man kan göra inomhus här. På vintern i alla fall. Och på sommaren är jag alltid där. Mm. Så det blir väl nästan. Vi kollar på film och så käkar vi lite. Mm. Ja, vi brukar hitta på Karin. Hon brukar ju prova mina senblåsor. Det tycker hon är kul. Nu råkar Erik fylla år imorgon. Så jag kunde inte hålla mig för jag kan inte komma dit. Jag kan inte komma till honom imorgon. Nej. Så han fick sin present i förskott. Vad fick du för någonting då? En gitarr. En gitarr? Ja, han önskar sig sen innan jul. Men... Vi skulle se om intresset var kvar. Ja, om det var kvar, ja. Det var ju. Ja, då var jag. Nu är det klart. Det hämtar jag dem. Så, titta här. Tillökning. Jag visste att du har varit i köket. Ja, vill ni också ha mat? Nej, tack. Vi har ätit på McDonalds. Tur för mig. Jag har bara mat för tre. Mina damer, maten är klar. Så. Här, varsågoda. En liten tomatgratinerad smörgås med lite senap på. Får vi börja med lite lätt sådär. Mm. Vad är gott det här? Mm, det är sån här 2,5 sekunder och så förrätt. Jag känner till det. Du kan göra det för. Tror du att vi skulle hitta på allt det här buset när vi ringde på för en timme sedan? Nej, jag brukar minsann laga maten själv. Så det var väldigt gott att få sätta sig vid dukat bord. Jag kan få hans telefonnummer sen. Mm. Kan han komma varje dag? Ja, precis. Varje dag visst tid på det. Ja, gärna. Nej, inte varje. Nej. Det är så jobbigt. Det är en burk krossade tomater, en aning lite vitlök och sen så är det morötter, lök, potatis. Mm. Jag vet vad jag hade hemma. Och så grön spenat. Så lite grön spenatpasta och lite sån här penne då. Det här med morötter i tomatsåsen, det har jag inte provat förr, men det var inte så tokigt. Men valde du liksom den här kombinationen
för färgernas skull. Nej. Jag valde det här för att det inte fanns så många alternativ. Säg inte så när Monica sitter här. Men Monica hade inte handlat. Hon visste inte om att det skulle komma. Farkuterier. Nej, jag visste att barnbarnen skulle komma. Så jag skulle ju iväg och handla här. Inte visste jag att ni skulle komma och så en kopp och köpa. Ja, nej, precis. Som bara och så tar jag över mig. Nej. Mm. Så. En liten sån. En liten sån. Åh, det var tjusigt. Mm. Att jag så trevliga knappar hemma, höll jag på att säga. Vindruvor vet jag att det fanns. Det är de som är delade. Mm, de är delade. Jag trodde faktiskt att det var kärnor i dem först, men det var det ju inte. Var det inte? Nej. Jag minns inte, hittade jag några. Vad är det här för sås då? Jo, det här är den så kallade chinoskisåsen. Det är ju egentligen knäck, kan man säga. Men det är ingen sirap i. Mm, jättegod, ja. Mm. Var det det som du använde den här kolasåsen som jag har till barnen? Nej, utan det här är alltså socker och grädde och vatten ihopkokt under 1,5 timme. Mm. Mm. Och den var god. Så det måste du ha hittat på direkt och kom hit då? Ja, alltså, när man gör såsen? Ja, alltså knäck. Jag har inte varit här med länge. Nej, nej. Du måste ha mycket tricks för sig. Ja. Du får koka i tappan och vägen. Ja. Ja, det var gött det. Mm. Hej på er.